Maria Montazamis dotter Hanna har förlovat sig, visar upp lyckan. Maria Montazamis dotter Hanna har förlovat sig. Nu visar hon upp lyckan på Instagram och delar samtidigt med sig av en bild från frieriet. Familjen Montazamis liv gick att följa i TV3s långkörare Svenska Hollywoodfruar. Där fick vi se bland andra Maria Montazami, 57, och hennes familj i deras vardagliga bestyr. Efter att ha följt skaran i 13 säsonger, sedan starten 2009, så har det såklart hänt en hel del i Maria och döttrarnas liv. Nu visar Hanna Montazami, 30, upp sin och pojkvännens lycka i ett inlägg på Instagram. Maria Montazamis dotter Hanna har förlovat sig med pojkvännen. Det är nämligen så att Hannas pojkvän, Adam Rudy Andrews, har gått ner på knä och friat till henne, något som Hannas syster, Sara Montazami, 32, har lagt upp en bild på Instagram story. Min syster har förlovat sig. Jag älskar er två så mycket. Grattis till evigheten, skriver hon och visar upp ringen. Maria Montazamis stora lycka, dotterns bröllop. Det stundande bröllopet blir det andra på kort tid för familjen. Marias äldsta dotter Sara Montazami gifte sig nämligen förra året med sin make Diego Valdivia. Paret bytte ringar i Mexiko, något som Maria tidigare har berättat för hänt. Försöka. Maria har vid tidigare tillfällen uttryckt för hänt att hennes längtan efter att få barnbarn, och det kanske inte dröjer så länge för henne att bli det. Sara och maken Diego planerar att inom snar framtid skaffa barn. Ja, men de tänker nog börja försöka till slutet av sommaren, något som Maria verkligen ser fram emot. Det känns jättekul. Jag kommer ju hjälpa och jag sa till henne, skaffa barn, jag är här. Jag hjälper, jag sitter barnvakt och jag gör det lätt. För jag menar när jag hade 4 barn hade jag ingen släkt här för min släkt var ju i Sverige. Så jag var så när mina barn får barn ska jag vara den bästa mormor som finns.